Hej, det är vi som är Broken Tranquility. Jag heter Viktor Jonsson och jag spelar bas. Jag heter Jonas Marklund, jag spelar trummor och sjunger stämmer. Jag heter Simon Hiltula och jag är sångare och andra gitarrist. Och jag heter Björn Sjönkvist och jag spelar gitarr. Band som vi influeras av är till exempel Thrice, Circa Survive och Alter Bridge. Och ja, det har vi kokat ihop till någon sorts alternativ hårdrock metal. Vi spelar klockan 16.30 på stora scenen på lördagen. Det kanske låter lite grötigt, men det är rätt nice. Och vi låter så här.